Det är ju en extremt besvärlig situation. Dels att man då inte har pengar och man måste vidta åtgärder. Kombinerat med att vi har en åldrande befolkning. Och i takt med stigande ålder så får man ju också ett ökat sjukvårdsbehov. Och att man inte hittar personal. Ökade utgifter, inte minst under pandemin, och att pensionskostnaderna växer i takt med inflationen är det som främst ligger bakom regionernas underskott. Och SKR spår att det kan bli ännu större nästa år. Nu väntar effektiviseringar, besparingar och eventuella skattehöjningar. Men SKR menar att staten också måste kliva in. Dels handlar det ju om, ska regionerna stå för hela den här kostnaden själv, då kan det ju få väldigt, väldigt stora konsekvenser. Så naturligtvis ekonomiskt stöd till regionerna. Min ambition är ju såklart att välfärden ska stärkas. Kommuner och regioner får jobba så hårt de kan på att se till att det här funkar. Och jag ska göra det jag kan för att de också ska få resurser. Men de kan i alla fall räkna med någon form av resurser i höstbudgeten. Nu har vi ju inte förhandlat, men det är väl lågoddsare att det kommer resurser. Sen hur de kommer att se ut, hur mycket det blir, det återkommer vi till.